Sami, live från LA. Vi är ju som sagt i en sån här... Cameron! Vad heter det vi är i nu? Cameron! Vi är inomhus i en sån här... I Quentin Tarantino. Cameron, det är inte kul att vara inomhus hela tiden. Det är så trist och det är så tråkigt. Ja, när man är inomhus då så gäller det att göra det bästa av situationen. Jag har ju då börjat sy masker till Cameron. Men sen har jag börjat sy andra saker. Som till exempel den här tasseln. Jag är supernöjd. Och nu tänker ni där hemma, men gud, har inte Montazami vuxit ur tassels? Nej, det har hon inte. Jag har även börjat sticka ett flöjtfodral. Och så är det, oj. Och så har vi lilla flöjten här. Man kan få en liten trudelutt. Gud, vad fult det låter. Känner mig som Peter Pan, eller hade han en tvärflöjt? Nej, eller en tvär, så här. Nej, saksamma. Det kan man sticka i alla fall. Det är jätteviktigt att ta vara på den här tiden när man är inomhus. Så sydde jag den här också. Jättedinosaurien sydde jag och stoppade upp. Nej, inte stoppade upp, utan jag sydde den. Det var kul. När du är hemma, ta vara på den tiden. Ta det lugnt och drick lite margarita och ha det mysigt. Ta hand om er i Quentin Tarantino. Hej på er.